Ja, Viktor. Är du kvar där inne? Oj, det måste vara riktigt tråkigt att höra. Jag går väl in på min killgubbe som har varit den sämsta vapen. Vilken? Jag ska fixa det Sleeper of the Dreamer, men än så länge... Jag har till och med 65 000 liv. Okej. Okay. Någon säger att jag hade en siktas på mig. Så, nu kommer jag till Hordes in i PvP-shoppen igen. Ska jag invita dig till grupp? Jag gick därifrån. Jaha, men då kan ju du gå tillbaka. Alltså, jag tänkte bara gå upp och ta. Okej, jag klarar det här. Kolla vad jag har, en lampa. Den är så himla snäll. Kolla, det bara vryser från mig. Jag blir attackerad, jag älskar att bli... Va? Det där står inte i manus, Victor. Vad händer nu? Vänta, den killen. Jag drar in. Jag måste stänga av. Eller vad säger jag? Jag måste relocka, för det känns som att jag är buggad på något sätt. Alltså. Så det är i alla fall. Jag kommer in på spelet igen då. Så la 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 la. Så där, nu har jag sett ett potions på mitt. Titta, det står ju en här, tobaka. Åh, jäklar, så mig. Jag trodde att det där var du och stod precis framför tolobaka. Tolobaka är tolobaka. Han står tolobaka här och bara tolobaka. Och jag tänkte tolobaka honom, men då står en annan kille där och då tolobaka är honom, så att jag inte kunde tolobaka honom. Men jag trodde att det var du som tolobakade honom först. Men nu kom en till tolobaka och tolobakade honom. Så eftersom att han tolobakade honom. Och nu har det var du som tolobakade honom. Och då tolobakade han dig. Jag fattar nu, Victor. Att du ska vara tyst. Vänta, om han attackerar dig. Ja. Han är ju allians. Han är ju med oss. Va? Vad är det? Då ska jag döda honom nu. Lol, go already. Jag attackerar honom nu. Wow, when I got my gear, I killed him. Okej. Okay. Haha. Han dog, han sög. Lurdead. Okej. What? Det där var ju lite fel alltså, men... Jag dödade precis en kille, jag vet du. Det kändes skönt. Han bara, lol, you're dead, but I am not dead. Nu kommer det ju värsta massa personer här. Vad är han är warrior då? Varför är alla warrior? Kan någon förklara varför alla är warrior? Är de bra eller? Katta. Ska vi döda honom eller? Furry. Vem? Jag dödade precis en... någon. Den i shoppen. Är det? Jag kommer in. Okej, det gick inte som planerat dock, men... Jag kommer in. Ja. Jag är inne nu, det är ingen alls här. Okej, det var visst den här. Det är han som inte tycker om oss förut. Han kommer kunna döda mig, bara så du vet, men... Nej, en annan rug här som hittade mig och stannade mig. Så jag bara, hej då. Försök inte tola baka mig, bara så du vet. Jag springer. Ja, mina egna taktiker. Boom! Jag klarar här! Kolla, han sa att hon har bakat mig! Jag klarar! Så mycket hon har bakat i den här världen alltså. Jag attackerar mig halva livet. Nej, men det låter ju inte så himla fräscht. Ja, in i grottan, in i grottan, in i grottan, in i grottan. Nej, men... Det brukar inte hända. Okej. Sådana saker händer inte när jag spelar alltså. Ja, det gick väl bra. Ja, vi gick faktiskt. Vi dödade en och skadade en på en annan. Mycket på en annan. Mycket på en annan. Ja. Det var allt för den här videon.
Det kanske inte gick. Nej, jag dödade en, men... Ja, i nästa video kommer vi köra parkour. Hej då!